Välkomna till Laga Mat. Ja, vi är tillbaka. Vi är tillbaka. Sen vet vi ju inte hur många klipp och hur mycket det blir. Men just nu har vi tid och då är vi här och lagar mat och myser på fredagar. Men nu är det ju faktiskt dags för ett intro. Välbehövlig paus har det varit. Men nu är vi tillbaks och vi lagar lite mat. Och det är det vi ska göra idag. Men ni vet hur vi brukar börja på den här kanalen och det är någonting gott att dricka. Det finns ju mycket kanaler där ute på den berömda tuben. Men ingen som dricker lika mycket sprit som vi gör på den här kanalen. Och det är för att vi vågar och för att vi vill, för att det är så det ser ut en fredag. Men älskling, det är ingen merit alltså. Nej, det kanske inte är. Okej, det är kanske ingen merit. Nej, det har du rätt i. Men jag sa sprit. Jag menar ju vin såklart. Och det vi ska laga idag är något så här Asien-inspirerat. Nu tänker ni på corona. Nej, är det för tidigt att skämta om det? Ja, det är det. Jag ber om ursäkt. Absolut inte. Jag ber om ursäkt. Men det blir ändå något Asien-inspirerat. Det är alltså kyckling med cashewnötter. Och passa då ett Barolo, ingen aning, men det var det vi hade, det ser jävligt bra ut, det smakar gott och det öppnar nu och sen tar vi en skål. Ha, fy fan, lite ringrostigt är det, men jag tror vi ska klara det här. Varsågod älskling, fan trevligt, tänk vi tillbaka. Ja. Skål. Skål. Skål för fan. Mm, kraftigt, gott, trevligt. Som klippt och skuren till min kyckling, kanske med lite... Ja, det blir jättebra. Gott var i alla fall och det är perfekt nu när man ska stå här och laga lite mat. Ja, skålen avklarad. Det är väl dags att börja... Nej, förbereda har jag redan gjort faktiskt. Jag har gjort allting, mer eller mindre. Som vanligt när ni vill laga mat så vet ni att det är inte så avancerat. Man vill ju lägga fokus på allting runt omkring. Men det ska samtidigt vara jävligt gott. Och det är så vi jobbar här. Och i dagens lilla asiatiska variant så behöver jag ha kyckling. Det jag har här framför mig är ungefär ett halvt kilo. Så att det är väl till 3,5 person ungefär. Säg 4 personer. Jag har grön och röd paprika. Och nu säger ni så här, vad fan vill du säga att den där gröna paprikan är lite bäsk? Ja, om man jämför dem, men i den här rätten så kommer inte det ha någon betydelse. Så jag, och det är faktiskt snyggt. Grönt och rött. Det blir lite mer liv i rätten så att säga. Och lök. En och en halv lök har jag. Lite grovt hackad faktiskt. Det behöver inte vara så där fint. Utan här kan det vara lite mer bitar av. Och det är samma sak med paprikan. Jag har också i så här härliga bitar. Sen har jag haft lite vitlök. En halv solovitlök ligger bland de andra löken. Men här ska det inte gå på så hett. Så här kan man blanda det där. Cashewnötter är ju då den andra huvudingrediensen i den här rätten. Då har jag köpt helt vanliga, jag vet inte om det finns ovanliga cashewnötter för sig, men de här är helt vanliga. Osaltade som jag har rostat i en panna bara med lite olja, lite flingsalt. Då blir de, får en helt annan karaktär, de blir ju mycket mycket godare. Det är det vi behöver, sen är det lite garnering och lite sånt där grej, men ingen storhet. Och det här, typiskt asiatiskt ris, Uncle Ben's. Kanske inte är så asiatiskt. Alltså, men det är det vi har och det funkar hur bra som helst. Sen ska vi göra en sås till det här som vi ska blanda ner med kycklingen och våran paprika och lök. Och jag tänkte att vi sätter igång med den. Nej, det gör vi inte. Vet du vad vi gör? Vi ska ju för fasen marinera kycklingen. Och det är det vi ska göra. Så jag hämtar en liten bunke. Jag plockar undan lite och sen så får ni se hur vi marinerar kycklingen. Lagom fina bitar. Ja, ser ni? Typ så här. Det ska vara typ som en liten mumsbit. Inte en liten, en bra mumsbit. I med det, skålen. Kyckling i bunke. Har ni med den här? Mm. Här har jag rivit ner ingefära. Vad ska man säga, hur mycket, jag vet inte, tar efter smak. Det här ska bli som en marinad. Så jag har rivit ner ingefära. Lite chili för att få lite sting på den här marinaden. Och vitlök. Och det gör jag så att jag bara går i med det i skålen. Soja. Går vi i med det lite. Så
Så där. Perfekt. Och sen rör vi om det här. Ser ni nu hur fint det här blir? Och det behöver inte ligga och simma, utan det ska liksom täcka bara kycklingen. Så rör vi om så att allting får smak av chilin, vitlöken och ingefära. Doft redan här är ju trevligt faktiskt. Från ingefäran är ju jävligt fräsch. Peppar. Den är klar. Nu kan den stå tills vi ska tillaga. Så vi flyttar undan den. Nu ska vi göra själva såsen som vi ska blanda i sen. Och till den behöver jag ha risvinäger. Lite oystersås. Jag kör några droppar av sesamolja. Och soja. Men innan vi gör det så tänkte jag att vi tar en skål. Skål, älskling. Skål. Vi är tillbaka. Jävligt gott vin faktiskt. Det har du rätt i. En halv liter smått. Skulle du vilja fylla upp den här till typ 7,5 eller någonting sånt här? Nej, det går inte på en halv liter. Det kan inte 7,5 liter. Men du kan fylla upp den till 75% av en halv liter. Tack. Men 33, kan det vara det? Jajamän. 33. En 33 vatten. Soja. Någonting sånt där. Det blir jättebra. Då är vi uppe på lite mer. Ja, det är inte så noga. Några droppar sesam. Ola. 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 Oj. Sesam. Oj, det var ett gäng droppar, men det gör ingenting. Det blir jättegott. Jag tror det. Sesamolja. Och oystersåsen. Här är ju lite tjockare. Men vi tar någonting så där. Ja. Ni ser att det är otroligt viktigt med måtten här. Och lite risvinäger. Är det för att söta? Få lite sting, få lite pröv. Det här blir ju en söt, tror inte jag. Den kommer inte bli söt, men den kommer bli så här typiskt asiatiskt. Mm. Den skålar vi på. Skål, skål. Sås klar, kyckling klar. Nu är det bara att trycka på riset faktiskt. Och sen medan risen görs. Under den tiden hinner vi faktiskt göra den här rätten. Så den är otroligt smidig, går väldigt, väldigt fort. Men sen det smakar väldigt, väldigt bra. Så nu går vi till spisen. Nu är riset på. Det tar ungefär 10 minuter innan det är klart. Då kan vi ställa till sidan och bara varmhålla det. Det här tar lite längre, men ungefär samma tid. Här ska man ju kanske ha en riktig sån här, ni vet, wok. Som är väldigt inne i Asien. Det har jag. Men den är så här induktions... Den sitter på ställning. Jag tycker inte det. Jag får inte riktigt upp lite temperaturen så som jag vill. Så jag kör något liknande. Nu börjar vi få lite värme det här. Det doftar ljuvligt härifrån redan, och då är det ju knappt, nu ska man inte i alldeles för mycket, ni vet det där, men det är, gör inte som jag gör, utan gör som vi säger. Men det här går bra, jag tror att det är en ganska stor panna. Vi kör dubbelt, vi gör sådär, vi flyttar den på mitten. Aj, jag vann på. Sådär. Jag har fått en fin färg på kycklingen. Sänka temperaturen. Gå i med lök och paprika. Och sen låter jag det få lite fin färg tillsammans med kycklingen, mjukna lite och bli lite trevligt. Det jag tänkte säga också är att finns det någon Tyresö, Haninge, som skulle kunna tänka sig redigera eller klippa? Är det samma sak? Ja. Ja, vi säger redigera videoserna. För det är tiden vi behöver. Ja, det är fortfarande det här med det tiden. Själva filmningen, vi ska ändå äta maten, så det är liksom inget flämmigt, utan det är det här som kommer runt omkring när man ska redigera och klippa ihop det till en bra video. Så finns det någon närheten. Jag vet att jag fick flera erbjudanden när jag satt igång med kanalen. Men då så var det ett annat läge. Men är det någon där ute som vill? Det, tyvärr, ersättning. Nej, som det ser ut just nu så skulle jag inte kunna, eller jag kan inte erbjuda en ersättning. För vill man ha tid över och tycker det är kul
Ja, jag vet ju inte vart det kommer leda någonstans i en blir det ett bra jobb, det är väl klart att jag kommer försöka ersätta. Jag, som ni vet, tjänar ju inga pengar direkt på det här. Då är det ju svårt att betala någon, om ni förstår vad jag menar. Finns det någon? Så kan ni ta min Instagram här och köra ett DM, heter det va? Mm. Gillis, laga mat. Såsen. I. Det kommer räcka. Sen kommer det få reducera ner lite. Det har varit lite kvar faktiskt. Däremot så kan jag hjälpa till den här processen nu. Och att det här går ju nu med tiden, så kan man liksom reducera ner så att det blir lite, här, lite tjockare sås runt kycklingen. Men. Ibland har man kanske inte riktigt tid. Då kan man ta lite redning faktiskt. Det går ju med majsmjöl eller något annat också om man vill. Man kan fuska lite. Det gör ingenting. Det bubblar så fint. Jag skulle säga att vi har 2-3 minuter kvar. Då tar vi våra otroligt fint rostade cashew nuts. Det är engelska. Tack kan ni ha. I med dem. Och där har vi då kyckling med cashewnötter. Så jävla gott. Så jävla trevligt. Och vad jag svär. Förlåt. Det är inte meningen. Nu kan ni komma lite närmare och titta och se hur bra det ser ut. Nu ska vi bara ta. Jag tänkte att vi serverar den så här. Vi smakar den så här. Och sen så ropar jag in familjen, alla mina medlemmar. Dukar fram det på bordet. Vi sätter oss och äter. Häller upp lite mer vin. Och känner in fredagen. Skål! Vi är klara. Och det doftar och det smakar galet gott faktiskt. Om jag får säga det själv. Och det får jag, för det är jag som har lagat det. Och den har blivit, såsen är så här lite, inte, den är inte, den är lite tjockare än en sås. Men ja, perfekt skulle man kunna säga. Så den liksom lägger sig lite runt riset sen. Nu är vi hungriga som fan. Och med däremot, älskling, du får komma fram och får också äta. Så ska vi se det sista vi gör. Så du får komma fram. Du har ju känt doften. Du har inte smakat faktiskt. Nej, ingenting. Så du har ingen aning. Sådana här chili rostade sesamfrön. De här är ändå lite så här. Det är lite bättre de här. Sjukt goda. Ja, jättetrevliga faktiskt. Ja. Och så vi går på med dem. Och sen lite grönt för att det liksom. Grönt? Vad är grönt? Du har inte ens sagt vad det är. Ja, men salladslök har jag sett. Nej. Vet du vad du sa? Nej. Och lite garnering. Okej, vi får titta på klippet sen. Jag säger att jag sa salladslök. Okay. Ja, men det är salladslök om inte jag har sagt det nu. Ja. Så salladslök är det. Det är det vi behöver. Sen är det lite garnering. Men jag tror att jag sa det. Vi får se. Det ska bli kul att se. Varmt? Mm. Bra, ska vara det. Kommer direkt från spis. Hur var det? Var det gott? Fick du med någon nöt? Jävlar vad gott. Jag tror till och med att Kina-restaurangerna skulle behöva ta in dig. Den är... Jag ska lära Filip Hohn den här, tänkte jag. Nej, men det är sjukt gott. Det är det. Och så jävla enkelt. Det är jättegod. Ja, jättegod. Det här har inte vete för. Det här är ju typ med vete-varianter på det här. Ja, fast inte det. Nu har vi lagt lite mer energi på cashewnötter och kyckling. Alltså lagt ihop så att det här klassiska. Men nu tycker jag vi ropar in barnen, så sätter vi oss till bords. Ta fredag. Vi kommer lägga på lite extra sånt här, känner jag. Mm. Men det är jävligt gott. Så vi säger hej då och tack för den här fredagen. Vi hoppas vi kommer ses, ja, någon brukar kunna säga det. Vi ses nästa fredag. Det med vi ses det. Nästa nej, gång. Vi ses nästa gång, precis. Och nu är du Let's Dance igång. Mitt favoritprogram. Let's Dance. Nej, vi ska inte skrämma bort våra tittare. Vi hörs. Hej då! Jag intar min position. Jaha, du gör det. Jag tar en sån här till. Och sen så säger jag... Filip! Emma! Maten är klar!